Sverigeresan fortsätter som ni förstår och idag har vi stannat till i Gävle. Ett Gävle som är känt för två saker. Dels bocken som brukar brinna någon gång före jul. Men också stans stolthet Brynäs som håller till här inne i Läkerol Arena. Ett Brynäs som har genomgått en förvandling de senaste säsongerna. Från att vara ett kvalserielag till ett lag att räkna med slutspel. Nyckeln till framgång har varit lagmaskinen. Och jag tycker vi knallar in och snackar lite med tränare Niklas Kanecki och Andreas Dackell om just lagbygget. Vad är det så specifikt i det här lagbygget då som ni har lyckats med? Det är framförallt rollacceptansen. Att alla spelare i sin roll tar fullt ansvar och har väldigt hög förståelse för sina olikheter i gruppen. Och låter var och en då, så att säga, fullt ut agera i sin roll. Vad säger du, Andreas, om det här med roller och lagbygget och Brynäs och Niklas filosofi när det gäller det här? Ja, Niklas har ju lyckats fullständigt med vårt lag, vill jag säga. Hans budskap har ju verkligen gått ut till alla 22 spelare. Och det är där det är därför vi har lyckats så pass bra som lag, att alla har accepterat hans budskap redan från första dagen han klev in i vårt omklädningsrum. Jag hoppade ju in i en kvalserie för lite drygt 2 år sedan och jag såg att det fanns väldigt mycket att göra på den delen av jobbet, så att säga. Det var ett splittrat gäng som satt i omklädningsrummet och det är också, som jag ser det, en av de viktigaste uppgiften jag har som ledare och tränare, att få ihop gruppen, att få alla att jobba mot det gemensamma mål. Om man tittar på då när Niklas klev in i omklädningsrummet ur ett spelarperspektiv, hur lång tid tar det liksom innan man köper resonemanget? Krävs det framgång för att man ska köpa det? Eller vad är, för ni gick ju ändå till slutspel. Ni var ju liksom tippade ganska långt ner första året Niklas var här. Det var väl egentligen att ni skulle komma sist och ramla ur elitserien och helt plötsligt så tar ni till slutspel. Är det lättare som spelare att acceptera när man ser att man har framgång? Eller? Ja, absolut. Oj, det är en del av saken att göra, men ändå tyckte jag att laget köpte det relativt tidigt, redan under sommaren, första sommaren Niklas var tränare, hade vi en liten samling där alla var med då, 3 dagar och vi gjorde saker ihop och grejer. Redan där kände man att liksom en positiv känsla i hela gruppen, att det här kommer alla att vilja vara med på. Hur har ni jobbat med det då, Niklas? Ja, men det jag gjorde då för att återknyta lite redan till det sommarläget vi var ute på. Det hade ju ett väldigt stort syfte, dels för mig då, att få se varje spelare i en annan miljö och en ovanlig miljö, men ändå att lösa uppgifter tillsammans inom gruppen. Vem bär den där jävla stocken som väger 200 kilo? Vem är det som sätter upp tältet liksom? Och vem, när det är jobbigt och kanske inte energidepåerna, alltså matransonen är fullständig och så vidare och så vidare, och se vem som går i bräschen och vem som kanske tar ett steg tillbaka. Det var jätteviktigt för mig. Men det jag också gjorde, det var ju att redan där så var ju spelarna väldigt delaktiga från dag ett. Det var de som sa, hur ska vi lyckas? Kanske min fråga var. Ja, då är rollacceptansen, den är jätteviktig. Ja, då har ju spelarna själv satt en punkt till hur vi ska lyckas. Och det har ju följt med den här gruppen hela tiden. Det är ju deras egna ord som har gett ett lyckat resultat. Har ni jobbat hela tiden nu med själva laget då? Alltså det här, ni gjorde ett sommarläger. Hur jobbar man vidare med det här? Vad har ni gjort mer, Andreas? Ja, vi har ju haft små möten som man har under en säsong. Mm. Det kommer ju någon period när man inte spelar tillräckligt bra och man samlas hela gruppen och även där så har vi fått med hela gruppen. Det är inte bara jag till exempel som lagkapten som säger någonting, utan var och en har de någonting att säga så vågar alla säga, öppna mun och tycka och tänka och det tycker jag har blivit väldigt bra, att alla känner sig verkligen delaktiga. Det spelar ingen roll om man spelar 25 minuter per match eller 5 minuter per match. Det är väl också något sånt där som är väldigt glädjande för mig, att man vågar vara sig själv och man vågar ha en åsikt. Alltså det var kvävt när jag kom hit. Alltså man kan få ett resultat av en grupp människor, men om man ska maximera resultatet så måste man
visa med hela sig själv vem man är och våga stå för det och uttrycka sina känslor i besvikelsen eller i glädjen eller i sorg på något sätt. Och just att man vågar vara så öppen är en bidragande orsak. Och det är också mentalt då, att det inte är någon som är kvävd. När man svänger upp på parkeringen här så finns det ingen rädsla att gå ner i omklädningsrummet, om du förstår vad jag menar. Utan man vet att det är ett ärligt och schysst tag där nere. Sen mentalt, för mig så har jag mycket samtal, vilket jag ibland märker är annorlunda förhållande till andra tränare. När jag sitter med spelarna, kanske lite tätare än vad många andra gör. Och så uppfattar jag ibland att de knappt har haft samtal med sina tränare. Och det är för mig väldigt underligt. Och det är feedback i både positiv och negativ riktning, så att säga. Men också bara uppmärksamhet. Jag har haft något samtal där jag har helt enkelt berömt spelaren. Och det har de knappt aldrig varit med om. Och det är för mig förundrande. Och så slutspel i år igen. Ja. Häftigt. Ja, riktigt häftigt. Det är riktigt skönt. Liksom. Ja. Att vi har utvecklat spelet från förra året. I den riktning vi ville göra. Liksom. Så att det är riktigt häftigt. Och Niklas, vad lärde du dig av kvartsfinalspelet förra året? Jag vet inte, på det personliga planet. Jag känner ju, tror jag, som övriga gruppen. Jag har mycket mer energi in i slutspelet nu än vad jag hade i fjol. Jag känner mig otroligt fräsch och inspirerad. Och liksom, det här var verkligen det var ett stort mål att ta sig dit, men det var ett delmål. Och det är den stora, stora skillnaden, även på det personliga planet, att jag är så otroligt fylld av liksom energi in i slutspelet, och det tror jag alla spelare är också. Det är mest det faktiskt. Tusen tack. Tacka. Tacka. Vet du var Toggan håller hus nu för tiden då? Nej, inte en aning.